Ja, och som vi har vant oss under den här eftermiddagen så kastar vi oss fram och tillbaka mellan branscher hej vilt, och nu blir det något helt annat med Mobile Network. Så jag säger välkommen VD Björn Mannekvist. Tackar, tackar. Ja, kul att vara här, presentera Mobile Network för alla. Jag hoppar rakt in. Vi är ett världsledande gaming community nätverk som driver 25 globala stora gaming-community-varumärken. Vi har förutom det ett stort YouTube-nätverk för passionerade gamers världen över, med över 1000 YouTubers som ses av miljardtals visningar per år. Vi gjorde precis i månadsskiftet maj-juni en större transaktion. Ett förvärv av ett franskt bolag som heter Wargraphs, som bland annat är innehavare av en världsledande gaming-applikation för bland annat spelet League of Legends. Så presentationen kommer gå ut mycket på att prata om MOBA framåt som en ledande konsolidator i industrin. Men för att ta lite historik så grundades bolaget 2018 via ett förvärv. Sen under 2019 listades bolaget på Nasdaq här i Stockholm. Och vi har använt tiden att utveckla vår strategi att växa organiskt och genom förvärv. Och har sett stora möjligheter att konsolidera i den här nischen där vi är spelar i, vilket då man kan se på vår timeline. Vi har då lanserat nya varumärken på våra befintliga plattformar och gjort ett flertal förvärv. De största förvärven vi har gjort är under 2021 där vi förvärvade ett amerikanskt bolag som heter Magic Find, och nu då under 2023 det franska bolaget Wargraphs. Sen starten så har vi varit kassaflödespositiva och vinstdrivande, vilket är det som ligger till grunden för tillväxten fram till det senaste förvärvet då vi har tagit upp bankfinansiering. Men våran röda tråd är tillväxt som organisk spelare via stora gaming communities, men som en industriledande konsolidator på förvärvssidan. Vart vi placerar oss i gaming-nischen är att vi är absolut inte en spelutvecklare. Vi är inte ett e-sportbolag som anordnar e-sportturneringar och så vidare, utan vi har produkter och tjänster för gräsrotsgamers överallt i världen där de kan antingen delta i diskussioner eller skriva eget content på stora hemsidor, engagera sig som content creator på YouTube eller bara vara en konsument av allt det innehållet som genereras via vårt nätverk. Och vi har i strategin då såklart ingått att diversifiera affären, vilket gör att vi numera finns i flera olika subnischer inom våra kategorier. Nyheter, forum, communities som alltså då är användargenererat innehåll. YouTube som jag var inne på, och nu framförallt med det senaste förvärvet ännu mer djupt in i produktkategorin då, med applikationer. Som vi monetiserar våra produkter, vi använder oss av en digital annonslösning som är en röd tråd i hela vårt nätverk. Det som gör det attraktivt är målgruppen inom gaming, som inte är speciellt stora konsumenter av traditionell media, utan varumärken vill gärna nå den här målgruppen via produkter som vi har. Vi finns med publik över precis hela världen, vilket också är intressant för många bolag.
Målgruppen blir attraktivare och attraktivare för ju mer gaming mognar, och även målgruppen blir äldre och har större möjligheter att konsumera. Vi är stora. Vi har över 100 miljoner månatliga sidvisningar på hemsidor och över 10 miljarder videovisningar per år. Och vi har en diversifierad produktportfölj som går att paketera ihop och göra ett intressant erbjudande för varumärken som vill synas hos oss. Och det är väl våran strategi att fortsätta diversifiera bolaget genom nya produkter och målgrupper. Om vi ska gå in på förvärvet som vi precis då har slutfört, så är det, som jag sa, ett franskt bolag som är grundat 2013. Det innehåller idag tre tillgångar. Två hemsidor som är väldigt i linje med sånt som vi redan äger, med bra målgrupp där vi kan cross-försälja emellan. Men framförallt då, den största tillgången i det här caset är en applikation som heter Professor, som har över 800 000 dagliga användare. Det är alltså en applikation som hjälper spelare av fyra olika spel under sin livsresa genom spelet. Man får applikationen samlar in data från API:er och ger spelaren feedback baserat på vad man gör i spelet och så vidare. Om vi går vidare så kan vi titta lite närmare på applikationen då. Som jag sa, den finns till för att hjälpa spelaren att lyckas bättre i när den spelar. Den har väldigt bra användardata. Då vi framförallt fokuserar på kvalitetsprodukter så har vi en väldigt hög retention på återkommande användare, över 67%. Och som jag sa så har applikationen idag över 800 000 dagliga användare. Och nu precis i juni så nådde appen en stor milstolpe då den nådde över 10 miljoner nedladdningar totalt. Vilket är en ökning på nästan 2000% bara sedan början av 2020. Så vi är väldigt glada att ha knutit det här bolaget till vår koncern och att arbeta vidare med det teamet. Den strategiska rationalen bakom alla våra förvärv egentligen gör att det måste ticka lite boxar, men här har vi då tagit fram några highlights om det. Vi har en långsiktig plan med grundarna av bolaget som vi kommer gå in lite på hur transaktionen ser ut, som då under en 24 månaders period kan tjäna in en earnout som består av en stor del aktier i vårt bolag. Vi har en upparbetad långsiktig strategi för produktutveckling där vi kommer ta know-how och kvalitet i bolaget och bygga applikationer för nya spel som har stora växande användarbaser. Vi kommer även att använda det här bolaget till att växa på marknaden som i nuläget är vår svagaste, vilket är Asien. Där numera finns data som vi inte haft tillgång till tidigare på just asiatiska marknaden som precis har släppts till Wargraphs-bolaget att kunna använda i applikationen. Och det gör att vi har ett mycket större underlag att nå den väldigt stora asiatiska spelmålgruppen. För just våra spel så estimerar vi att vi får en ytterligare 30% användarbas att marknadsföra den här applikationen mot. Sen har vi i stort sett alla förvärv inbyggda synergier som vi som koncern gärna gör åt de entreprenörer vi förvärvar ifrån, och det är att ta hand om försäljning, vilket ofta inte är drivkraften för entreprenörerna utan det är produktutveckling. Där vi ju mer vi växer använder vår storlek till att förhandla bättre avtal och så vidare med annonsleverantörer och för att där genom det då kunna
öka intäkter. Om man tittar på den finansiella påverkan av förvärvet, så har vi gjort en proforma som gäller för 2022. Där man då ser att intäkterna ökar från tidigare 290 miljoner per år till 427 miljoner via förvärvet. Och förvärvet är då extremt lönsamt, vilket är precis i vår strategi, vilket då ger en kombinerad EBITDA för de sista, eller för 2022, på den kombinerade entiteten på 126 miljoner kronor. Så det här är liksom ett väldigt transformativt och väldigt lönsamt förvärv som vi har gjort. Och för att sammanfatta ihop det lite då, så kan man se hur det kombinerade bolaget ser ut. Framförallt då så diversifierar vi oss med att ha ytterligare ett intäktsben, vilket är den här applikationen. Och vi förbättrar även framförallt vårt globala användarbas via tillgångarna i det här bolaget då. Och framförallt, som jag var inne på, så ser vi fram emot att bli en större spelare på den asiatiska marknaden. Förvärvet ger också en större diversifiering av källor, såklart, för intäkter. Om man lägger ihop då bolagen, så kommer 56% av intäkterna att genereras ifrån video, vilket är vårt YouTube-nätverk. 29% från applikation, medan resterande 15% då kommer från webbaserade communities. Och det här är en viktig del i vår tillväxtstrategi, att fortsätta att diversifiera intäkterna från så många olika produkter eller nischer som det går framåt. För att titta lite på hur grundaren av förvärvet kommer att intensifieras för att jobba bra tillsammans med oss, är uppbyggnaden på avtalet, där grundaren då har en potentiell earnout på upp till 25 miljoner euro under de nästkommande 2 åren, varav 10 miljoner euro av dem ska betalas ut i MOBA-aktier, vilket gör grundaren såklart en nyckelspelare i MOBA framåt, vilket vi är väldigt glada för. Och earnouten är strukturerad på ett sätt som vi tycker hedgar oss bra, det vill säga att lönsamhetsmultippen förändras inte alls, utan den ligger konstant beroende på vilken nivå det hamnar. Så blir tilläggsköpeskillingen en exakt likadan lönsamhetsmultipel. Lite kort om gruppen och tillbaka då, som har varit LTM. Vi har sålt för 278 miljoner de senaste 12 månaderna, vilket är en ökning med 7% jämfört med 2022. Senaste 4 årens CAGR är 73%. Och som jag sa, så har vi sedan start varit lönsamma och hade då en EBITDA på sista 12 månaderna på 26,5 miljoner kronor. Om vi ska titta lite fort på framtiden, så har vi haft en liten tuffare tid på annonsmarknaden, givet omvärlds makroekonomi såklart, påverkar lite grann. Men vi är ett väldigt långsiktigt bolag, och på lite längre sikt, den här grafen visar förväntad spendering på annonsmarknaden fram till 2025, så ser vi väldigt positivt på det, och vi fortsätter givetvis att investera så mycket vi kan i våra tillgångar för att hela tiden förbättra dem, och när marknaden blir på topp igen så har våra tillgångar sitt fulla värde åter. Och vi ser även då att det finns en ökning i de kategorierna av annonser, digital media och gaming, som där vi är aktiva. Och sen för oss så fortsätter vi att arbeta med vår strategi. Vi återinvesterar
i bolaget för att fortsätta utvecklas och erbjuda alla gamers där ute de bästa produkterna. Vi fortsätter optimera vår försäljningsprocess och förhandlingar och så vidare för att ge så mycket värde tillbaka till annonsörer också och till oss själva. Vi fortsätter att utveckla bolaget som en världsledande gaming konsolidatornätverk. Och vi tittar konstant på marknaden efter intressanta nya förvärv som tickar våra boxar. Och till sist då, så några punkter om MOBA som ett investment case. Vi är en världsledande konsolidator i den stort växande gamingmarknaden. Vi investerar i underliggande spel som har en lång historik med stora volymer av spelare och fans. Och vi tänker fortsätta att växa både organiskt och via förvärv framöver. Tackar. Tack för det, en applåd. Jag måste börja med att fråga, sådana här forum startas ju ofta av en otroligt passionerad nörd som bara liksom driver det här. Så hur kommer ni på att ni skulle komma in och ta ett grepp om det här? Lite av en bananskal, om man ska prata svenska. Men det var jag som via kontakter fick den första kontakten för ett förvärv 2018, som jag sa. Och det var exakt det du berättade om. Två extremt engagerade entreprenörer som hade byggt upp ett stort och fint bolag i Kanada som då vi var glada att kunna förvärva. Så det var så det började. Det var väldigt viktigt, märkte man på en gång, och det är att skapa en kultur som man bibehåller. De team som finns, de är i stort sett alla från de olika communities som vi har de blivit rekryterade. De brinner för det de gör, vilket är nästan det roligaste i vår bransch. Mm. Så det är det vi har fått fokusera mycket på också. Vad vi har för kultur och hur vi bibehåller alla engagerade människor. Ja, hur gör ni det? För det är ju otroligt dragkam kring arbetskraften i den här branschen. Ja, det har inte varit så svårt med tanke på att de flesta som arbetar med det här anser väl att det är lite av sitt drömjobb. De får jobba med något de är duktiga på, men det är även deras liksom extremt stora hobby. De får vara med. Vi har väl varit ganska bra på att låta alla komma till tals. Både de som är i vårt team, men även vi lyssnar ju väldigt mycket på community. Så de får bygga nya spännande saker hela tiden i takt med att spel utvecklas och så vidare. En bra dialog, inte för corporate, utan vi har som koncern moderbolag liksom valt att vi tar gärna alla de tråkiga saker som inte entreprenörerna vill göra. Det vill säga admin, försäljning och så vidare. Så fokuserar de operationella teamen på att fortsätta bygga bra produkter. Det var en bra pitch, du. Mm. Sen har vi fått in flera publikfrågor här. Mm. Ni har flertalet välkända institutionella investerare som ägare. Hur kommer det sig att ni har så få privatinvesterare? Är det någon som undrar? Ja, det är en valid fråga. Är det det vi ska ändra på idag? Ja, precis. Nej, vi måste bli bättre på att marknadsföra oss. Det är helt klart. Och det är en plan från styrelsen ner i organisationen också att göra det. Vi har även listat aktien för handel i Nordamerika under det här året på OTC Markets för att underlätta det också. Och det är också även för att vi har både många teammedlemmar som är i Nordamerika för att kunna lättare göra att de kan bli delägare på sikt och så vidare. Men även ny marknad såklart och marknadsföra bolaget mot. Mm-hmm. Och jag menar, när vi är här och pratar hos Aktiespararna, så är det, jag skulle säga över de största nischerna kanske, det är ju liksom pharma och cleantech till exempel. Varför ska man kasta in ett gamingbolag här i sin portfölj, eller gamingbranschbolag? Ja, om man inte älskar gaming så skulle jag säga att gaming är på en riktig tillväxtresa. Det fortsätter att växa, det är
det tillverkas nya spel, tekniken går framåt, så hela branschen blir mer och mer intressant hela tiden. Så det kommer alltid finnas ett stort antal personer att nå via den typen av produkter vi bygger. Och det är det som är så intressant med gaming, skulle jag säga. Att det är sån extrem innovation och nya saker som händer hela tiden. Och publiken, de som är hardcore-användare, de är extremt passionerade. Mm. Och när man då pratar om en sån här bransch som absolut boomar och man ser liksom en uppgång framför sig, då brukar ju också många som vill in där och kapitalisera. Så hur ser det ut med er konkurrensen? Eller hur tänker ni på det? Den är väldigt splittrad, skulle jag säga. Det finns inte jättemånga peers till oss som gör precis det vi gör och riktar in oss på den typen av tillgångar som vi har byggt och förvärvat. Den konsolideringen har inte riktigt kommit igång än, så länge. Sen finns det en mängd, jag råkade tjuvkika lite på att det kom en tittarfråga om till exempel Reddit och Discord. Mm. Hur står ni er mot Reddit och Discord? Vi tävlar mot dem i form av våra användares tid. Vi vet att våra användare använder även Reddit och Discord, YouTube, Twitter. Så vi är en spelare som... våra största konkurrenter är de vi tävlar om med användarnas tid. Mm. Helt klart. Uppmärksamhetsekonomin. Men vi är mycket mer, än just Reddit och Discord, så är vi mycket mer nischade. Så vi har ett varumärke för ett underliggande spel, medan Discord och Reddit är ju plattformar för allt. Mm. Och du pratade också om att ni avser växa absolut organiskt, men också fler förvärv. Vad är det för förvärvstakt du vill se, om du får bestämma? Ja, vi har gjort 5 förvärv sedan 2018, och den takten har varit managerbar för vårt bolag. Men vi är väldigt opportunistiska, och man vet aldrig när casen dyker upp. Vi har ju fått en större och större och större inbound på prospekt att köpa ju mer vi har byggt upp ett namn i branschen. Så vår pipeline ökar ju med ju fler förvärv vi gör. Men vi, som sagt, vi tittar väldigt mycket på att förvärv ska ticka alla våra boxar. Och vilka är kriterierna främst? På den finansiella sidan så är lönsamhet jätteviktigt för oss. Vi ska alltid vara ett lönsamt bolag. Men sen är diversifieringen och att det finns en stor underliggande volym av användare under, skulle jag säga, de främsta. Och apropå diversifieringen, viktig fråga här. Vad är era stora risker när ni går framåt, om man bör tänka in som investerare? Jag skulle säga spelbranschen generellt är väl... det finns alltid en risk att spel går upp som en sol och ner som en pannkaka. Det är en risk. Och då har ni investerat er i forum som är kopplade till ett visst spel. Nu har vi hittills kunnat investera i sådana lite mer chansningar väldigt, väldigt billigt. Och vi har plattformar att bygga upp till exempel community site på. Vi har team på plats. Men ja, det är väl i spel. Jag tror om vi var en renodlad spelutvecklare så skulle det nog vara ännu mer tydligt. För där går man ju all in när man släpper spel. Om hur populära de ska bli. Så det är väl nog den övergripande liksom, risken. Och det är därför vi är så fokuserade på diversifiering och täcka många spel och många olika publikkategorier av olika spel. Ni har redan tänkt på det helt enkelt. Det låter ju lovande. Där får vi faktiskt säga tack till dig, trots att det finns säkert fler nyfikna frågor. Men stort tack. Spännande. Tack så mycket. Tack.